i fängelsehålan. Knas, fnas! Vad gör ni? Vem är det där? Kapten Blåtand. Kapten Blåtand! Det där är inte Kapten Blåtand! Nej, jag heter Fritz. Fritz, det är mitt namn. Nej, Vesslan sa faktiskt att det var Kapten Blåtand som kom. Ja, så vi fångade in honom. Idioter! Ni ser väl att det där inte är Kapten Blåtand? Och om det vore det så ska ni för bövelen inte slänga in honom i fängelsehålan. Hur hade det sett ut? Förlåt. Ja, ingen skada skedd. Alla kan ju göra lite fel ibland. Men vad ska hända nu? Ja, jag gissar vi är nere under däcket. Fint skepp ni har förresten. Lite mörket här och var. Men jag är säker på att det seglar fint ändå. Det som ska hända nu är att fångarna ska in i fängelsehålan igen. Även du, herrn. Ja. Egentligen får ju fångarna springa fritt på skeppet, men eftersom det är nymålat på däck så är det bättre att ni stannar här i natt. Kom nu, Knas och Fnas, så går vi. Men vad tror de nu vägen? Vad gör ni? Nej, det är nya mål på däck. Ja, och vi hatar att spela fotboll. Då stannar vi hellre här. Knasbollar! Och fnasbollar. Tyst med er! Det är nymålat på däck. Alltså det är färg på golvet. Ja. Men då kan vi ändå inte gå där. Nej, jag vill inte bli färg om fossingarna. Det är inte nymålat på riktigt. Det var kaptenen som sa att det skulle säga så eftersom hon vill vara fred på däck och inte en massa fångar som springer runt överallt. Vi ska lämna henne i fred. Är det förstått? Ja. Bra! Kom nu, Knas, för oss går vi. Men vad är det här nu då? Ursäkta att jag stör, men jag tror jag har blivit tillfångatagen på ett piratskepp. Nej, tror du? Du stör faktiskt. Jag höll precis på att lära mig historien om julgranens uppkomst. Nej, jag menar... Tack för att du kommer och stör. Det var urtråkigt. Nej, men det där låter ju intressant. Berätta vidare ni. Men vem är du? Ursäkta mig, Fritz heter jag. Julia. Men hur hamnar du här? Skulle du också åka på kryssning? Kryssning? Nej, så gick det inte till för mig. Men vad hände då? Nej, jag satt på min brygga och funderade, som jag brukar göra. Och så plötsligt fick jag syn på en underlig fisk. Så jag skulle ju luta mig fram och försöka fånga den. Men då trillade jag i. Och jag har ju aldrig varit speciellt bra på att simma. Så jag hamnade väl lite fel helt enkelt. Ja, efter ett tag så hittade jag en luftmadrass att klamra mig upp på. Men då var jag redan långt ute på havet. Ja, som tur var så hittade jag det här fina piratskeppet. Tur! Du blev tillfångatagen. Ja, lite äventyr rensa knoppen som jag brukar säga. Men nu vill jag hemskt gärna höra mer om julgranens uppkomst. Ja, jag berättar så gärna så. Jo, julgranen kommer från början ifrån Tyskland. Och sen kom den till Sverige. Sådär ja. Passar ju perfekt. Mamma som sa att jag aldrig skulle kunna vara Lucia. Lucia och pirater går inte ihop. Ha! Hon skulle se mig nu. Men det är klart. Jag skulle aldrig kunna vara Lucia nu. Alla skulle bara skratta åt mig. Och de andra piratkaptenerna skulle bara få ännu en anledning att göra narr av mig.
Kaptenen vill vara Lucia. Va? Vill kaptenen vara Lucia? Jag vet inte. Men jag tror att hon väldigt gärna vill det, men att hon inte vågar. Hon är rädd att vi kommer skratta åt henne. Men vi kommer ju inte skratta åt henne. Nej, såklart. Du vet att kaptenen kan vara lite envis när det gäller sånt här. Ja, men om kaptenen vill vara Lucia, då tycker jag hon borde få vara det. Alltså, hon är ju ganska elak ibland och så, men... Man är faktiskt fortfarande vår kapten. Vi måste komma på någonting. Jag vet! Jag vill fånga någon hjälp. De kan säkert komma på någonting. Här, skura så länge. Stackarn. Det är väl klart att alla som vill vara Lucia ska få vara det. Men då kan vi väl bara be henne att vara det. Jag tror inte att det kommer funka. Om hon tror att vi kommer skratta åt henne så... Aha! Det är ett psykologiskt problem. Vad är Psykologiskt. Det betyder att det har med tankarna att göra. Om kaptenen tror att vi kommer skratta åt henne för att hon vill vara Lucia, då kommer hon inte vilja visa den sidan av sig själv. Men det är kanske därför hon är så elak hela tiden. Hon vågar inte visa att hon är snäll innerst inne. Men om vi då får henne att våga vara Lucia, då måste hon ju bli snällare. Och då kanske hon får en stjärna till. Hur gör vi då? Kanske om vi får det att verka som att hon måste vara Lucia. Hänvisa till allmänna piratlagen om jultraditioner. Finns det en sån? Den har jag aldrig motarbetat. Nej, jag har aldrig hört talas om den heller. Klart att den finns, jag har själv skrivit den. När då? Nu, medan ni pratade. I alla fall, här står det så här. Att om en kapten är kapten på sitt skepp, vilket oftast är fallet, och det är juletider ska denna kapten visa sin uppskattning till sin besättning, samt visa sin höga ställning som kapten genom att ordna ett Lucia-tåg, vilket hon eller han är Lucia. Det är också nödvändigt att eventuella fångar på skeppet får lov att baka lussekatter och pepparkakor och äta så mycket pepparkaksdeg de vill. Står det verkligen så? Att jag ska vara Lucia? Ja. Jaha. Då står det inget att göra åt det. Jag får väl offra mig och göra det. Ja, och Nisse och Julia här, de behöver ingredienser till baket. Ja, det ska väl gå bra. Det finns väl nere i förrådet. Resten du får gå ner och hämta det. Tack! Ja, vi är tomtar så vi gör världens bästa lussekatter och pepparkakor. Så bra. Nej, nu får ni gå och göra det ni ska, så ska jag ta på Lucia-dräkten. Åh, vad gott det luktar! Ja, verkligen. Vet ni varför lussekatterna blir gula? Ja, det är för att det är saffran i dem. Vad är det för något? Saffran är en krydda som man gör av saffranskrokusen. Den växer i bland annat Marocko, Indien, Spanien och Iran. Och det krävs jättemycket blommor bara för att göra lite saffran. Så därför är det världens dyraste krydda. Vad kostar den? En liten påse med bara ett halvt gram kan kosta upp till 20 kronor. Och ska man ha ett helt kilo, alltså lika mycket som ett mjölkpaket väger, då kan det kosta 40 000 kronor. Oj, vad mycket! Är de klara nu? Vad gott det ska bli! Äntligen. En kul, en natt, min båt jag styr på havets vågor, så skummet yr och vart jag såg. Hur ser jag ut egentligen? Jag känner mig lite löjlig. Nej då. Du är den finaste Lucia jag har sett, kapten. Säkert. Ja då. Kapten! Nu, vi är redo för vår audition nu. Va?
sjunga Idol. Okej. Är du säker på att det här är en så bra idé, kapten? Nej. Men vi kan väl lyssna på det i alla fall. Sluta tjata medan du säger ja, kapten. Okej, du får vara med, det var jättefint. Var det? Klart det var. Men bara så att ni vet. I ett Lucia-tåg så sjunger man väldigt tyst. Ja, men då gör vi det. Ja, och vi kommer vara jättefina. Nej, Vesslan. Nu får du gå så att jag får göra mig klar. Ja, visst, kapten. Så trevligt det här ska bli. Det börjar ju nästan kännas som en riktig jul ändå. Men vad är tant Surpuppa? Jag menar din mamma. Hon är kvar i fängelsevården med professorn. Hon var inte riktigt redo för ett Lucia-tåg än. Hon har gjort stora framsteg, måste jag säga. Ja, idag åt hon en 3/3 pepparkaka. Visste ni förresten att Lucia, det var ett helgon från Italien? Men nu kommer de. Men du kan berätta mer sen. Det lät väldigt intressant. På tunga fjäll, runt gård och stuva, jord som så fint. skuggorna ruva, då i vårt mörka hus stiger med tända ljus. Sankta Lucia, Sankta Lucia. Se då, de går uppifrån. Lyssna! Natten var stor och stum, nu hörs det svingar i alla tysta rum, sus som av vingar. Se då på tröskeln stå, vitklädd med ljus i hår, Sankta Lucia, Sankta.
ljusen i ditt hår så tänkte jag att du ser ut som en ängel från himlen. Och sen tänkte jag att du är den vackraste och bästa Lucia-kaptenen då Sjöhaven någonsin har skådat. I alla fall. Här är några fler lussekatter om du vill ha. Du kan ställa dem där. Tack kapten. Godnatt kapten. Kapten Morgan. Åh, kapten Blåtand. Hur står det till? Jo då, jag sitter bara här och planerar nästa kupp. Vad sa du? Ja, visst ja. Ja, det ska jag fixa. Ja, det ska bli ett rent nöje att få bränna One Direction-skivorna. Vi ses på julfesten.